Kristina. Tjena Nixon. Det är så att vi har ju livsfyllt år och vi fick då alltså mycket kläder och sådär. Så därför kände vi att varför inte göra en rensargarderob liksom och rensa ut lite gammalt så man får in det nya. För just nu är det för fullt alltså. Ja, alltså jag har så en garderob jag inte använder. Jag typ slänger in all skit som jag inte använder för stunden där, så att det blir mycket så här att jag vet inte vart mina kläder är riktigt. Och jag är en sån person som uppskattar mer att hänga upp mina kläder, för jag ser det mer då och jag använder dem mer. För just nu så använder jag inte alla mina kläder, som att jag ser dem inte, jag lägger dem på hög och that's it. Så att vi ska helt enkelt byta, för att vi har en manbyrå och jag har ju halva sidan och Viktor har halva. Så nu ska han få två alltså lådor av mig och jag ska få hans garderob. Så att jag tänker att, eller vi tänkte att ni ska få vara med på det idag, för att ja, dels så kommer det bli mycket nya kläder som vi kommer lägga in. Och sen kommer det bli liksom, ja men det kommer bara bli helt underbart. Så att vi har köpt lite nya galger här som ni ser till videon. Mm. Och vi har även den här garderoben. Eller vad heter det? Byrå. Vi har även den här byrån och här är min sida. Och min sida är ju här då, jag har tre lådor här. Men då ska jag få två lådor, antagligen två längst ner jag får. Exakt, för här har jag mina underkläder och den lådan vill jag jättegärna ha kvar. Men de här är onödiga. Och sen har vi Sofias garderob där och sen har vi min garderob här. Ja, och som ni ser i min garderob så är det väldigt, väldigt fullt. Det här är rena kläder som vi tvättar, de är lite blöta just nu, så vi ska hänga upp dem. Men ni kommer få se slutresultatet, så att det gör ingenting, men vi ska få hänga upp dem. Och ni ser att det är fullt här. Och sen är det kläder här, kaos, kaos, kaos. Och här är mina nya kläder som jag inte ens får plats med, som ni ser. Så därför ska jag få den här garderoben. Och här är då min garderob och jag använder den knappt. Här är, ja det är rent tvätt som jag har lagt in här. Plus sen är det nya kläder som jag har fått på min födelsedag. Men sen har jag lite upphängt här. Den här liksom, jag har skjortor och sånt men jag använder inte dem. Och det är väldigt glest här så jag har inte så mycket kläder. Så att det är lika bra att Sofia får ta den här garderoben så kan jag använda lådor istället. Precis, så att det vi ska börja med nu är helt enkelt att jag ska rensa ur de här två och lägga det på sängen. Så att vi börjar med Viktors kläder, så att jag rensar ur det här nu så att han kan börja gå igenom sina kläder. Och sen när han är klar, då tar vi mina. Vi kommer göra två olika högar, vi kommer göra en hög, eller tre kanske blir, en hög som vi slänger om det är något hål eller fläckar och så vidare. En hög där vi ger bort kläder och en hög där vi ska ha kvar. För det är ju mycket enklare då att kunna sortera och se vad man faktiskt vill ha. För att jag kommer nog rensa ut ganska mycket idag. Eller i alla fall lite grann som jag inte använder och inte vill ha. Jag vet inte hur du kommer göra. Men jag tror inte jag har någonting jag behöver slänga. För jag tror ingenting är trasigt. Men jag tror jag har en del kläder jag inte kommer behöva ha kvar. Eftersom jag använder dem inte. Nej, så det blir verkligen perfekt. Så jag tycker att vi kör igång med det på en gång innan det blir alldeles för varmt här inne. Så ja, vi börjar helt enkelt med att lägga ut mina kläder så får vi se vad du väljer att ta sen. Ja. Är jag i film nu? Ja. Ja. Oj, nej, nu rasar allting här. Vi har tre stycken par jeans som ingen kan använda. De är för stora eller för små, jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Men i alla fall så är tanken med de här jeansen, det är ingen som kan ha dem av oss, så att vi kommer att ge bort dem här. Och det är alltid bra att kunna ge bort jeans, och jeans är ju oftast väldigt dyra att köpa nya. Så att vi tänker att vi kommer nog ge bort dem här, men det här kommer vara med i en annan video helt enkelt. Så ni får se mer då helt enkelt. Men de här kommer vi lägga i ge bort högen, vilket känns jättebra. Vart har vi en ge bort hög? Ja, vi får tillverka en, vi kanske kan ha en där då. Vi lägger dem. Ja, då har det här blivit våran ge bort hög, så då vet ni det. Och ja, det kommer ju säkert bli mer både tjejkillar, va? Både tjejkillar. Både tjejkläder och killkläder, vilket är perfekt. Så att, ja. Ja, vi kan ju säga att här har vi ett ge bort plagg direkt, eller slänga. Jag vet inte, vad tycker du? Du får avgöra själv. Jag tycker slänga, för att om du kollar under armarna så är den väldigt sliten där. Ja, det lossnar ju såna här bitar. Så den där slänger vi. Och här har vi andra saker vi ska slänga. Det där är sen Viktor fyllde år, så det är därför det är massa, ja, det är massa presentpapper och grejer. Så där kan vi lägga alla kläder vi ska slänga helt enkelt. Smart. Nej, nu plocka upp den där. Det är jättegullig. Nej, Viktor, det är duschkräm. Det kommer komma ut på golvet. Ja.
Var ska den vara då? Ja, men där den får plats. Ja, som sagt, sen hängde vi upp våra blöta kläder här, men det ska ni inte bry er om just nu. Han tagit fram alla kläder och det här är hans klädhög. Ja. Och det är ju en hel del. Det är en hel del kläder, men jag kan inte använda jättemycket kläder just nu, men det kommer väl att komma. Men vi ska se vad ska ha kvar och vad ska inte ha kvar helt enkelt. Ja, det är onödigt att ha kvar kläder man inte använder, och vi har för mycket kläder just nu när jag köpte nytt i honom, så att nu gäller det att rensa och tänka, vad vill jag verkligen ha? Exakt, och här har vi då med en lapp kvar till och med ett par shorts. De är ju nya. Ja, de är ju nya då. Som jag ska ha kvar givetvis. Jag kan inte ha dem än, men snart kan jag nog ha dem. Mm. Så de sparar vi. Supersnygga. Så han lägger alla sina kläder här i, ja, i en hög på golvet. Och sen får ni vara med såklart när han lägger in allting. För det är ju satisfying. Ja, verkligen. Men jag kan säga direkt att de här shortsen tror inte jag att jag ska ha kvar. Vad gör vi med dem? De är ju fräscha, så de kan vi ju faktiskt ge bort. Ja, det gör Adidas. De är ju supersnygga verkligen. Här är ju. Ja. Ett par träningsshorts. Ja, superbra. Och du har ju fått så många nya shorts nu, så det är jättekul att kunna ge bort någon annan som då behöver. Då ger vi bort dem. Ja. Så vet jag inte vad jag ska göra med sån här tjocktröja. Den där är ju lite kort på dig, va? Eller var den det förut när du hade smål? Ja, jag tror det. Men då kanske du, ja men, gör som du vill. Jag hade gett bort den, ja. För att du har jättemycket nya snygga nu. Det är ingen tröja heller jag riktigt gillar. Den känns du, den där jag köpte, det ska du ha stryk. Den känns väldigt blek. Jag tror att den ska vara så. Det är samma med den där röda där. Det är ja, ju samma modell. Det är också med den här, ja. De är ju bleka i färgen. Jag har ju en massa nya tröjor. De här är inte så jättesnygga. Viktor. Och här har jag skämt bort det för 2 dagar sedan. Nej, men ja, du har ju snyggare kläder. Men de går ju helt och klart att använda. Så att... Ja. Ja, just det. Den där köpte jag också till. Typ alla kläder du har och jag köpte det. Nej, så det är lite fejl. Nej, den köpte mig. Nej. Eller? Har du det? Jo, jag tror det är den där pukétröjan. Du kanske har köpt den. Ja, du är jättefin den jag där. Jag kommer inte ihåg faktiskt om det... kom faktiskt inte ihåg på rakar. Nej, men jag tycker du är fin den där. Ja, men vad gillar du den? Ja, alltså, jag vet inte hur inne piké är. Men... Ja, men jag vet inte hur inne Victor. Det är liksom. Ja, men det är inte från 70-talet. Ja, men 10. Ja, men du har ju andra t-shirts också, men du väljer ju själv. 80-talet. Jag tycker den är fin, men... Jag tror inte att jag kommer använda den. Nu sitter jag och gråter bakom kameran här. Du har gett bort 3 grejer jag köpte. Nej, jag skojar, men ge bort den. Det finns alltid någon som vill ha den mer än dig liksom. För att jag har, alltså innan vi startar med den här videon, jag kommer inte ge bort någonting. Ja, men det är det här som är kul, det är det här som är så satisfying. För att man har alltid saker man ger bort, man inte tycker om eller inte kan ha. Så att det är jättebra. Sen funderar jag på om den här ska ges bort. Nu är det nära att det är ett breakup här, Victor. Det här är inte okej. Okay. Den är jättesnygg. Den är jättefin och perfekt på sommaren också. Ja, den är också tunn. Den här ska vi dock ge bort. För den här jag pratade om som var jättelång. Ja, alltså, den är svår att få till, va? Den är typ som en klänning på mig, så en t-shirts klänning. Ja, och den där är också så här ny, så att den är ju perfekt att kunna ge bort den någon. Ja. Men jag tror att det ska vara att man ska kunna väcka den typ. Ja, man ska ju eller kunna så här, vika in. Heter det väcka? Nej, vika in. Väcka tishan. Väcka den. Vakna. Ja. Nu är alla kläder klara. Här ligger de som ska sparas. Och här ligger då det som ska ges bort helt enkelt. Och ja... Det blev ju en hel del kläder, så det här ska in och paketeras i låda. Jag har inga kläder.
Jag tror att de flesta tjejer säger så faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men på riktigt nu, jag känner verkligen såhär, jag har inga kläder. Och sen när jag tar fram allting, alltså det är så pinsamt. Så att nu måste jag verkligen gå in i mig själv och bara så här: okej, okay, det här ska jag använda. Det här är jag bort, det här kommer jag inte använda. Men alltså jag vet inte vad det är, men jag har alltid haft en sån här, jag har svårt att ge bort kläder. Men jag tycker så här, vi kör igång. Och vissa kläder kommer jag faktiskt fråga Victor vad han tycker. För att vissa kläder kommer vara väldigt svåra för mig att gå igenom. Så vi kör igång på en gång. Jag är också en sån person som tycker om att ha kläder liksom hemma och så här, andra kläder ute. Typ om jag ska ut på stan och sånt. Så att jag kommer faktiskt göra en liten hög där jag ska ha mina hemmakläder, tänker jag. Jag tycker om att gå i så här, ja, ni förstår vad jag menar. Så det kommer jag göra, men jag tänker att jag börjar med det här. Och den här tjocktröjan tycker jag tycker faktiskt om den här. Jag tycker den är nice, jag brukar faktiskt använda den. Jag brukar faktiskt göra det. Du använder den aldrig? Jo, men det är bara för att nu är det sommar, nu är det varmt. Jag brukar använda den här på typ så här när det är lite svalare. Så att den här spar jag. Ge bort den. Alltså jag kommer inte spara allt. Den här är jag dock osäker på, för att den här har jag fått. Och det är så här glitter på den. Och jag vet inte, jag är inte sån här. Jag tänkte så här, om jag kan ha den på jul eller nyår. Men jag är inte så glittrig av mig. Vad tycker du, Victor? Ska jag ha den kvar? Nej. Eller ska jag ge bort den? Ge bort den. För jag har inte använt den... än. Nej, du kommer inte använda den. Jag tror inte heller det. Och ja, så det är bättre att jag bara är borta, för den här har hängt nu ett bra tag. Och det är så här, det är, nu ska jag behålla mig själv. Okej, den här tycker jag om. Den här tycker jag om. Den, ja, men den är fin här. Den är skitsnygg. Så men den kommer du använda den? Ja. Ja, då ska jag se dig använda den. Varje dag sen. Nej, och den här har jag fått av Victor. Ja. Den här är också väldigt snygg. Jag tycker om färgen liksom. Ja. Så den här tänker jag faktiskt spara. Typ. Så med alla plagg. Kom och spara. Den här är jätteskön, för att den här, alltså jag är en väldigt varm person. Och den här är jätteskön att ha på, alltså på sommaren typ. Eller såhär, om det är lite svalare. Så den här tänker jag också spara, för att jag har inte så mycket liksom grått. Jag vill liksom ha. Så den sparar vi. Den här är ingen tvekan om. Den här älskar jag. Det är en sån här grå. Det är en blå jeansjacka. Den vill jag ha kvar. Den här tycker jag också är ganska snygg. Ja, men kommer du använda den? Vadå kommer du använda den? Du har aldrig använt den. Jo! Nej. Vi träffar din pappa. Ja. Använder jag den. Det jag inte tycker om den här är att den är väldigt genomskinlig. Så att har man en t-shirt på sig, då syns t-shirtranden verkligen så här. Ja. Det tycker jag inte riktigt om. Och jag vet inte riktigt, alltså visst man kan ha linne och sånt. Men jag är inte en linnemänniska, så att jag vet inte. Nej, då kan du lika ge bort den till någon som är linnemänniska. Jag lägger den i kanske högen. Det finns ingen kanske hög. Och här? Har vi en svart hoodie och alltså jag vill i alla fall ha en svart hoodie, ja. Så att den här sparar jag, för jag måste ha en svart hoodie. Ja. Den här då? Den här har jag inte använt så mycket. Jag tycker den här är också 50-50. Vad tycker du, Victor? För att den här tycker jag är så här. Den är fin här. Tycker du att den är fin? Men du kommer inte använda den. Jag vet inte. Nej, du kommer inte. Jag gillar inte riktigt materialet inuti, för det är så här lite, jag har svårt för vissa material. Så vi lägger den i kanske högen. Det finns ingen kanske hög. Nu har jag uppfunnit en kanske hög. Den här vet jag redan nu att jag kommer ge bort. För att den här köpte jag. Och den var inte alls som jag hade tänkt. Det är så här jätte material. Så att den här kommer jag ge bort. Det vet jag. Tre plagg. Jag har gett bort tre plagg. Alltså det är faktiskt bra. Den här ska jag också ha kvar. För den här är nice att kunna ha liksom hemma. Det är så här slit och släng tröja typ. Så den kommer jag lägga i slit och släng högen. Vad är en slit och släng hög? Slit och släng hög. Ska du inte spara? Men det är så jag ska ha hemma typ. Ja, men du ska väl spara? Ja. Slit och släng hög. Sen har vi de här byxorna som är nya, som jag inte får på mig nu. Men de är fruktansvärt snygga. Så att de här kommer jag absolut spara. Ja. Inga tankar om det. Sen har jag de här byxorna. Och de är lite... ja, de är väldigt färgiga som ni ser. Och de är hål i. De här har jag bara haft hemma. Så de tänker jag faktiskt slänga. Sen har vi, vad är det här? Ja, det är en till sån här. Alltså ni ser, jag är besatt av såna här svarta, vad heter det? Men om du har tillräckligt, alltså om du har för många så kan du ge bort några. Nej, jo. Det är såna här jag lever i. Ja, men om du har för många tänker jag. Jag har tre stycken. Ja, det räcker med en. Nej, Victor. Den här är jätteskön, det är sån här, det här är en sån här klänning som man kan ha typ på vintern. För det är så här fluff. Dock så har jag skitat ner den här. Ja. Och då blir jag lite så här, aha, men om jag ska ha den kvar för att det är fläckar. Då kan man ju... Men jag har typ, jag älskar den här, jag tycker den är så fruktansvärt snygg. Och kommer du använda den då? Jag tror inte det, för att det är fläckar här och här. Så då kanske det är lika bra att slänga den. Men den är ju hel, så jag vet inte, man ska ge bort den. Man kan väl ge bort den om de... För gärna,
att då kanske jag inte provar med så här borttagningsmedel för fläckar, så att det kan ju gå bort, men jag tänker att vill de inte ha den bit vi ger, då kan de bara slänga, för ja, den är ju hel och fräsch annars liksom. Då kan ju de fixa det. Ja, så att vi ger bort den då. Jag brukar inte vilja ge bort fläckar, men det var så pass lite. Men jag är petig när det gäller kläder, så att... Jag har sprungit ett maraton, det är så varmt här inne, det är kvavt och alltså jag är så himla himla svettig, så att nu är jag väldigt glad över att jag faktiskt är klar. Ja, jag är också glad faktiskt att det här gjort, jag är trött nu efter man filmar liksom. Ja, men det var så skönt att få det gjort och ni såg ju hur mycket vi kunde faktiskt ge bort och det blev verkligen en sån stor skillnad. Jag är så himla himla nöjd och så glad, för nu ser man vad man har för kläder också. Ja, jag har varit också nöjd, alltså ju fler lådor jag har ju mer kan jag strukturera upp det, att jag... Visst, en låda kanske har 2-3 plagg i, men det är just att det kanske finns på med tiden. Och det är lättare för mig att strukturera. Här har jag
mjukisbyxor här, jeans och men sådär så att man ser. Ja, alltså ni ser, mitt ansikte, det är bara så här, ja, så jäkla vänt. Nej men så att det känns jätteskönt, det var jättekul att ni var med på det här också. Ja. Och jag hoppas att det var lika satisfying som mig, för jag älskar såna här videos och då tänkte vi att vi gör den för er helt enkelt. Mm. Men nu ska vi gå och käka lite pizza, nej, vi ska gå och käka lite pasta, sallad med kyckling och sådär, så att vi tänkte avsluta den här videon nu. Men tills vi hörs nästa gång så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort den här tumme upp det klippet. Prenumerera så missar ni inga kommande videos. Så hörs vi. Hejdå.